När du sen har din hyacint hemma hos dig är det viktigt att du ger den lite vatten med jämna mellanrum. Den vill ha lite vatten för att hålla blomningen längre. Vattna gärna på jorden och inte på löken. Och sen är det så med hyacinter att de håller ju längre ju svalare de står.